Är för filmen Isdraken ett familjeäventyr som till stor del utspelar sig i trakten av Älvsbyn. Filmen handlar om en 11-årig Stockholmskille som av sociala myndigheter placeras hos sin bohemiska faster i en by långt upp i norr. Där får han kompisar och trivs bra men tvingas ändå iväg till en fosterfamilj söderut. Då försöker han och kompisarna rymma med en isdrake. En av huvudrollerna spelas av 12-årige Hampus Andersson från Älvsbyn. I Stockholm finns det bara problembarn. Vad tyckte du själv om den här filmen nu när du fick se den? Ja, jag tycker den är jättebra. Jag tycker det är jätteroligt att se den själv. Hur var det att spela den här filmen? Det var jätteroligt. Man träffade jättemånga nya kompisar. Det var jättekul. Drömmer du om att bli filmskådespelare i framtiden? Jo, jag hoppas i alla fall. Två klasser från Älvsbyn fick också se filmen och de gillade vad de såg. Och allra mest gillade de Hampus. Ja, jag tyckte den var riktigt bra i alla fall. Så att jag skulle gärna vilja se den många gånger till. Varför var den så bra? Det är nog för att Hampus Andersson, han är i vår klass och ja, den var bara bra. Jag tyckte den var helt sjukt bra. På vilket sätt? Det är mycket drama i den. Jag tyckte den var riktigt kul och bra. På vilket sätt? Det var mycket som var roligt i filmen. Och regissören sparade inte heller på berömmet. Är han död? Hampus är ju en stjärna. Han kommer gå jättelångt. Och vi har visat den här filmen utomlands och fått väldigt bra respons. Och på miljöerna och på de här världarna. Han är kanske vår nya Mikael Persbrandt. Kan vara så. Kan absolut vara så. Johan.